Jimmy Åkesson från Sverigedemokraterna. Välkommen. Tack. 12,9%. Mm. Vad säger du om det? Fantastiskt. Vad beror det på? Det beror på att vi har suttit i riksdagen nu i 4 år och då har vi också lyckats nå en större del av den potential som vi egentligen har haft hela tiden. Men nu har många människor sett att vi har klarat av att titta i riksdagen i 4 år och då blir man också mer intresserad av att rösta på oss. Vad skulle du säga är era viktigaste politiska framgångar i riksdagen under de här 4 åren? Det finns flera. Vi har ju styrt egentligen åt både vänster och höger. Men skattepolitiken i höstas är ju den kanske tyngsta frågan där vi har varit med och avgjort. Där vi är det du är mest nöjd med så att säga? Jag är nöjd med hur vi under hela mandatperioden har arbetat för att använda vår vågmästarställning. Men samtidigt så är det väl kanske den tyngsta frågan där vi faktiskt har fällt. Skattepolitiken har ju varit väldigt avgörande för Fredrik Reinfeldts regering. Och det är klart att när de förlorar en viktig omröstning om skattepolitiken så är det väldigt tungt såklart. Då utnyttjar ni er vågmästarroll på det viset. Nu med 12,9% av rösterna. Hur tänker du utnyttja vågmästarrollen den här gången? Ja, vi vet ju inte så mycket om läget än, utan nu har Stefan Löfven sagt att han tänker bilda regering. Han skulle träffa Miljöpartiet idag, tror jag, och diskutera förutsättningarna för det. Men de har ju inte särskilt stort stöd i riksdagen, de båda partierna, utan det kommer ju krävas någonting mer. Och hur Stefan Löfven har tänkt sig att få ihop det, det vet inte jag. Vi kan väl lyssna på hur Sveriges med allra största sannolikhet blivande statsminister Stefan Löfven igår kväll pratade om dig och ditt parti, Jimmy Åkesson. Att även om Sverigedemokraterna nu har fått ett högre röstetal, så kommer inget samarbete att ske med dem. Vad gör de om man struntar i er? Men han kan inte det. Det är det som är grejen här. Att, nu har vi har 2 väldigt tydliga block fortfarande. Och det är klart att om det blir blocköverskridande samarbeten så blir det. Då ska man ju kunna hålla ihop det också i 4 år. Det vet vi inte om man klarar. Utan vi är så pass stora idag att man måste förhålla sig till oss. Det går inte att ignorera oss i riksdagen. Ni har ju ändå en, när det gäller flykting- och invandringspolitiken, som era sympatisörer dock tycker är den viktigaste frågan när de säger varför de röstar på er. Där har det ju varit svårt för er att få till stånd någon politisk förändring i Sverige. Alla de andra partierna har gått samman. Vad talar för att det skulle förändras de närmaste 4 åren? Ja, tittar man på hur det har sett ut i andra länder, där till exempel Danmark, där parti som liknar oss har växt väldigt mycket, så har ju också det gjort att de andra partierna successivt har tvingats anpassa sig till det. Och nu säger man ju i Sverige, det har man ju sagt i 4 år, att man ska inte anpassa sig utifrån hur vi ser på invandringspolitiken. Men förr eller senare så kommer något parti att vara tvunget att göra det, för annars kommer vi att fortsätta växa, och det vill de ju inte heller. När det blir dags för regeringen Löfven att lägga fram en budget i riksdagen och Alliansen kommer lägga fram sin gemensamma budget, då har ju ni en intressant roll där. Vad kräver du då av Löfven för att du inte ska fälla hans budget? Ja, vi föreslår ju väldigt omfattande satsningar i välfärden. Och det blir väldigt svårt att göra de omfattande satsningarna i välfärden utan att spara pengar på invandringspolitiken. Det har ju varit en av de stora frågorna i den här valrörelsen, där de övriga 7 partierna sparar inte på invandringen utan tvärtom. Det är deras största satsning. Och då är det klart att ska man kunna göra de här viktiga satsningarna så måste man spara. Du har ju talat mycket till exempel om pensionärerna och deras villkor. Låt säga att Stefan Löfven erbjuder det. Vi förbättrar pensionärernas villkor, vi ökar satsningen i välfärden. Är inte det tillräckligt viktigt för den delen av era sympatisörer för att du skulle kunna gå med på det utan eftergifter när det gäller invandringspolitiken? Nu har ju Stefan Löfven dels ett valmanifest att förhålla sig till. Där har han lovat att han ska behålla 75% av den så kallade pensionärsskatten, alltså straffbeskattningen för pensionärer. Och det är ju inte vad vi vill, utan vi vill ju avskaffa den här pensionärsskatten helt. Men det förutsätter då att man måste finansiera det. Och det kan man inte göra om man inte är beredd att spara på invandringen. Och det har alla partier varit väldigt tydliga med i den här valrörelsen. Kan ni tänka er att sätta Löfven på pottan så att det blir nyval? Ja, det kan vi absolut göra. Sen är det inget självändamål. Jag vill också understryka att vi tänker inte använda en vågmästarställning i riksdagen för att ställa till oreda. Däremot så utgår vi från att när jag säger att jag är beredd att ta ansvar för detta parlamentariska läge så är det inte bara jag som ska ta ansvar, utan det måste övriga 7 partier också vara beredda att göra. Då kan man inte sitta kvar i sandlådan och säga att peka finger på mig och säga att man inte tänker prata med mig. Det måste man kanske göra. Men är det någonting vad gäller invandringspolitiken som du måste få för att du inte ska ställa
ställa till med nyval? Det handlar inte om vad jag måste få, utan det handlar om man ska överhuvudtaget kunna finansiera satsningar, så måste man spara där. Därför att det är den enskilt största satsningen som de övriga 7 partierna gör i sina valmanifest. Och den måste man då dra ner på för att ha råd att göra andra satsningar. Kort bara, Jimmy Åkesson. De andra politiska företrädarna säger hela tiden nu att 87% har inte röstat på Sverigedemokraterna. Det låter åtminstone nu som att man kommer att vara väldigt tydlig med att försöka omöjliggöra ert inflytande. Är det alldeles säkert att ni faktiskt kommer få något gehör för er flyktingpolitik under de närmaste 4 åren? Nej, det är inte säkert. Vi är den enda motvikten. Vi har 7 partier i riksdagen som har sin största satsning där. Samtidigt så är det ju så att om det nu blir verklighet av detta, där man säger att nu det allra viktigaste är att isolera Sverigedemokraterna, då visar ju det att då är vi det verkliga oppositionspartiet i Sverige. Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna, tack för att du kom till oss den här morgonen. Tack.